lite nervös. Den här upplevelsen som kommer här. Jag ser fram emot en väldigt trevlig vecka här. Peter och jag har aldrig jobbat ihop. Jag kommer ihåg att vi åkte på samma färja en gång. Jag har väldiga förväntningar på morgondagen. Jag tycker det är både spännande och så är jag lite nervös över... Du vet ju att jag betraktar mig själv som ett socialt haveri. Alltså. Vem av oss på slottet som kommer att ta mest plats? Ja, det är svårt att säga. Vi tar väl alla så mycket plats vi kan komma åt, tänker jag. Så att det får vi väl kämpa om. Alla vill vi ju vara så trevliga som möjligt. Jag vet inte fan. Goddag, kära bror. Hur står det till? Jo, tack, alldeles utmärkt. Ja. Själv. Hollywood! Ja, börja! Imponerande. Nu syns flygen. Det är bra. Ja, bra. Har du varit i London? Jag kommer från London. Du kommer nu, ja. Moderna, storartad. Vad härligt att se dig, verkligen. Ja, här är jag. Ja. Jag såg dig på bio i Los Angeles för några dagar sedan. Saraband. Ja, visst. Nej, mina damer måste ens ha på damen. Det är klart, jag har det. Jag aldrig släppa någon. Vem är ni? Det mest imposanta jag har träffat på. Jag har gått ner 4 kilo. Har du det? Jag pratar om din mage i Hedemora. Jag har suttit på gamla teaterladan. Så, så gjorde jag så. Vilken mage tycker du bäst om, sa jag. Peter Hansson till mig. Din, sa man. Men sen fick jag brev från kvinnan som sa att du ska ge fan i. Hon håller på att raljera om Peter Hanssons mage. Den är mycket finare än din. Det finns en annan dalkulla som kan det. Det gör det. Du ska veta om det. Nu ringer klockan. Ska vi gå in? Visst är det otroligt vackert? Ja. Det här är historien om 5 stjärnor som tillbringar 5 dagar på Trolleholms slott i Skåne. Och de är här för att ta reda på så mycket som möjligt om varann. Vad roligt att se dig som verkligen tog. Det är detsamma. Vad hade du för nummer? Jag har 10. Vad har du? Tror du var 12. Okej, då måste vi bestämma vilket håll vi ska gå. Ja. Vänster, jaha. Verkar det som du hittade här? Nej. Han redan har bort mig. Här är 12. Jaha. Det var jag som mimsa till det lite grann när jag går fel. Och ja, ja. Men det är förlåtligt. Jag ska göra sig till det. Jag tänkte enda sättet att märka att jag gör fel. Det var väl underbart. Åh, oh, ett vackert rum. Ja, och det är att vänta annat än vackra rum i detta vackra hus. Det här är ju bättre än alla tv-bilder i världen. Och sen padda där som man kan kyssa. Jag måste prova sängen. Där inne var en kamera. Det är en kamera. Man har monterat upp en kamera i badrummet. Ska det här bli en jävla porrfilm?
Alltså, nyckel på bord går inte som skådespelare. Jag tror ingen av mina kollegor lägger nycklarna på bordet. Det är sån här teaterskrock. Får jag höra av mig igen om ångesten? Om jag behöver hjälp. Man är ju lite blyg så här för varandra, det är man. Men när man träffas för att repetera en pjäs. Kollationering, som vi säger. Att man sätter sig ner alla och läser pjäsen och pratar lite om pjäsen och känner lite på varandra så här. Det kändes lite så. Ska vi se om jag törs lägga nyckeln där lite försiktigt, ska vi se. Nu ska jag packa upp. Jag har köpt kläder för 12 000 kronor. Jag har köpt hela mitt gage efter skatt har gått åt till att ta upp kampen med Sven Bertil Taube och Peter Harlssons västar och Sven Bertil Taubes. Den Bertil Taubes klubbjackor. En kostym, om vi skulle vara lite tjusiga någon kväll och ha en kostym, så tog jag med mig det. Det använder man ju så sällan nu för tiden, varken kostym eller slips och sånt där. Det har ju, jag kan inte minnas en dag, jag hade en blazer på mig faktiskt. Den här var dyr, där gick en sjättedel av gaget, klubbjacka, engelsk. Ett par slipsar, jag tänkte, för alla eventualiteter. Nya byxor, ny kostym, titta, titta. Börja av sig, titta. Arbetargrabben från Lässingen. Omedelbart så fick jag en sån här fantastisk fin känsla för Börja. Och det kanske är därför att vi har kanske lite samma bakgrund lite, tror jag. Fått för mig att vi har samma värderingar kanske. Arbetargrabben från Lilla Essingen packar upp på slott och har köpt 7-8 nödstukar för att ytterst sett imponera på. Så var stjärnorna på plats. Och den första dagen är Peter Harrison på tronen. Det är ju så att vi är fyra, vi är fem ganska individualistiska människor. Och är vana kanske att vara för oss själva. Därför har de så... Ja, jag är mindre. Ja, individualistiskt. Ja, Börje minst. Ja. Men i alla fall så har de bestämt att det ska vara en dag var ska vi ha här på slottet. Jag börjar. Idag är det alltså Peter Harrisons dag. Han är hört på maken. Äntligen, det är för lite Peter Harrison dag. Sen har jag hittat på lite saker och ting. Eftersom det är jag. Så går dagen nog mest i mat. Ja, trevligt. I matens tecken, eller töcken. Det får vi se. Betyder det att vi inte lämnar det här bordet? Vi kommer, tyvärr måste vi nog åka och göra det, lämna bordet. Men inte så lång tid, nej, tycker jag. Det är väldigt onödigt. Jag vet, Ernst Günther, han satt ju alltid, vet du, och lagade mat i en skön skinnfotölj i köket. Ja. Alltså, och där tillbringade han en dag. Med olika såser. Ja. Och det lät alltså, Man hörde det. Ja. Ja. Hugg in, kära vänner. Så är det. Då kanske jag ska bara meddela vad som kommer att hända nu är att ni ska gå upp till era rum och ta på er lite oömma kläder skulle jag vilja säga. Oömma kläder? Ja, det behöver ju inte vara det allra tjusigaste. För jag har bara tjusiga kläder med. Jag vet det, men vi kan väl ta något sträckt på det. Eller? Det är jyttjebrottning. Nej då. Så kommer jag upp till er och berättar vad det är för hemska. Det är alltså inget att vara orolig för ett ögonblick, det lovar jag. Men vi ses som, jag kommer upp till var och en. Och säger saker och ting. Hoppas frukosten smakade. Peter Harrison fick sitt genombrott redan 1973 med Kvartetten som sprängdes. Skuldfri, hur kan du prata om något sånt? Vi står ju på ett gungfly. Vi lånar ur en hand och lägger i den andra. Det ska vara roligt att leva att lämpa som bomb, annars inte jag med. Ja, men alla kan väl inte skratta på rätt ställe heller? Kyss mig. Va? Kyss mig, din tok. Att knäppa gylfen med boxhandskar. Höjden av fingerfärdighet. Att knäppa gylfen med boxhandskar. Jag är världens bästa skog. Världens bästa skog. Jag känner faktiskt inte till Peter så bra. Jag har ingen aning om vad han är för intresse annat än mat, det vet jag. Han är korpulent, han är pyckniker, han har fantasi. Han vet att både Mona och jag också är korpulenta. Jag har ingen aning, men
Han har ju både fantasi och humor, som något vackert tyg är det naturligtvis. Kanske rida, va? Ja, det är som att gissa så här när man var på kalas, när man var barn, i fågel eller fisk om man höll på där. Och då blir man, ja, det är nog säkert det. Man känner att man går ner i ett barnstadion på ett härligt sätt. Gibraltar, det var jag för ett tag sedan. Jag har en bildad person, Peter, programledaren Peter här. Han är bildad, han kan vet mycket. Han vill säkert ställa vår kunskap i fråga på något område. God dag. God dag. God dag. Jag älskar att gå in i damerna. Så... Ja. Jo, ja. Ja, här ska jag knoppa. Ja, så vackert. Mm. Jo, saken är den. Mm. Eftersom det handlar om överlevnad idag. Ja. Ja. Ska... Jag tänkte laga lite god mat sen. Ja. Och för att få god mat måste man ju jaga maten. Ja, ja. Så det ska vi göra. Mm. Du ska få välja här vilken du vill ha. Vi ska nämligen ut på sjöhavet. Jaha, och, inte i dammen, och, nej, utan ute på havet. Mm. Och pilka torsk hade vi tänkt. God dag, det är bara lilla jag. Avanti. Ja. Avanti, Popolo. Det blir i alla fall inga grova fysiska aktiviteter, det tror inte jag. För det är massa blivande hjärtinfarktpatienter. Alltså det är massa, du vet, när som helst kan infarkten slå ner här. Primärt är opererat, vet du, för vad heter pipe? Bypassoperation. Och jag ska väl så småningom också göra det, antar jag. Det är alla pyckningar hamnar i den situationen. Man ska skära upp bara. Kom in! Jag älskar att gå in till damer. Vi ska ut på sjön. Vi ska pilka torsk! Det är bra på faktiskt. Jag visste att någon av oss skulle vara. Ja. Här får du en sån där. Men, nu överraskar du mig. Ja, jag tänkte att det skulle bli... Vi måste ju ha mat. Ja, visst. Ja. Torsk vill jag ha. Torsk vill vi ha. Det var länge sedan jag fångade en torsk. Ja, nu får vi jobba. Jag har inga oemma kläder, inga fiskarkläder. Ja, nu vet jag. Jag ska ta den gamla Per Gunt-rocken. Men jag är inte någon stor fiskare, vill jag inte påstå. Men däremot så tycker man ju väldigt trevligt att komma ut på sjön. Och skulle man få en napp, så blir ju alla människor glada, även de som inte är storfiskare. Visst, det här är jag. Det här är min herr Per Gunt, som fiskar människosjälar. Och Börje Ahlstedt som ska fiska torsk. Oemma kläder, sa Peter. Det är precis vad det är. De har ju en gemensam historia och så har de... De känner varandra ganska väl. Och de har ett... Så mycket bakom sig som de känner till så väl. Jag inser ju att jag vet så lite om deras liv och det de har gjort. Och känner mig lite utanför. Ja, så pojkar. Love lilla, vi satt just och talade om att din far har humor. Jo, det. Ja, inte sant Carl Mikkel? Ja, jo, visst, det är möjligt att han har det. Är man på Dramaten så ska man ha en viss känsla för den teatern. Man får det, man ska ha Dramaten-känslan. Och jag kunde inte ha den. Jag kände inte den där hängivenheten bara för den teatern. Man fick lära sig direkt att en gång Dramaten-skådespelare, alltid Dramaten-skådespelare. Det var lite för tungt för mina späda axlar att ta det där. Sen ville jag se något annat. Det finns en värld utanför Verona, säger de till Romeo och Julia. Och det ville jag se den delen också. Jag ville pröva på andra grejer. Jag gick direkt från Dramaten till Kardemummarevyerna, vilket var bland det bästa jag har gjort för mig. Ja, det ska du inte vara. Det ska inte vara engelsk, lilla vän. För det här är bara en farbror som har kommit för att ha en godnattstund med dig. Så... Var är mamma? Mamma är på teatern. Hon kommer snart. Nu ska du sova. Nej, jag ska sitta på pottisen först. Hon sjunger och skrattar hela dagen, så man blir glad i hela stan. Det går inte. Styrelsen har sammanträtt och beslutat. Genom att lämna oss andrum möjliggör för oss att på framtiden kunna bättre sköta våra ekonomiska åligganden än vad som nu är fallet. Vad gör Karn egentligen? Ska han jobba med revy eller ska han spela dramatik eller ska han sjunga visor eller ska han vi och Fasa vara med i musikaler eller ska han spela operett? Jag ska spela allt tycker jag. Ska ni mellan er? Ja, snett. Ja. Får vi dela på dig? Oh, ja, visst. Inte bokstavligen, men...
Till du, vilken härlig rock du har. Ja visst, det har jag. Den här rocken förstår du har åkt den har världen över. Jag tänkte spela upp en scen någon kväll. Mm. När Per Gunt skalar löken. Mm. Upptäcker att det finns ingen kärna. Den berömda scenen av Ibsen. Det är ju förmögenheter som rullar omkring. Ja, det är klart. Sitter en gubbe där och... Men du hade väl sådana här bilar förr? Ja, hade inte du en Jaguar en gång? Jo, jag hade en Jaguar. Den har jag gjort många ganska nyligen, bara några månader sedan. Jaså? Ja, en Jaguar, en V12. Ja. Man sitter och kör fram och tillbaka till skolan. Ja. Upp med 12 cylindrar och 5,5 liter motor. Du vet, det är ju något vansinnigt. Ja. Känner ni programledaren? Känner du Peter? Nej. Inte du känner jag Peter? Ja. Nej. Men jag har varit på hans program en gång i världen. Länge sedan i början. Ja. Jag minns att han hade så vansinnig tur att få den där tjejen Lotta. Hon var dansös. Ja. Och då, jättesöt. Ja. Peter. Jag trodde faktiskt Peter bodde med mamma. Han pratade ju om mamma hela tiden. God natt mamma. Han kanske menar han Lotta. Han är inte gift. Bor ni inte kvar nu i... Vid floden? Nej, vi flyttade för några år sedan för att vi fick ju barn, Michaela och jag. Och, ja. Mitt lilla penthouse där var ju perfekt ungkars våning. Men så märkte vi att den här barnet vi fick, det växte ju. Det blev större hela tiden. Konstiga typer det där. Ja, när det var så här litet som man kunde ha en kartong så var det bra. Men ja, nu har han ju blivit en stor människa och då behöver han ju någonstans att ta vägen också. Det är faktiskt lite pinsamt det här med Så ska det låta. För jag blev ombedd att vara med i den här serien. Och jag hade ju ingen aning vad det var för något. Och jag hade en person som hade rekommenderat att det skulle passa in dit. Mm. Jag kommer dit och jag kunde ju inte en enda sång. Inte enda ord. Nej. We are all apart of God's great family, and the truth, you know, love is all you need. We are the world. Sjöng du någonting? Kunde du någonting då? Ingenting. Ingenting. Vad hemskt. Du behöver inte bli ombedd att komma igen. Nej. Jag såg att du hade gitarr med. Det var för att du skulle komma så de tyckte jag skulle ta i tanken. Ja, skylla på mig. Nej, jag är så lydig va, så jag gör som jag säger. Jag tar med den då. Ja. Som stjärnor små på himlen blå, de vinkar till varann. Min pappa lärde mig ju allt sånt där. Så jag kunde ju en stor repertoar av Ferlin och Dan Andersson, Torstein Bergman hade kommit ut med sin skiva. Cornelis och Fred och Ann-Louise Hansson hade varit ute. Jag såg dem i Norrköping när jag var ung. Och så att jag gillade ju visor. Så jag gick ner till Gamla stan. Jag skulle dricka en pilsner och kommer till ett ställe som heter Kaos. Och där var ju massa trubadurer och folk sjöng. Och så fick man låna gitarr om man ville, så jag gick upp och sjöng där. Och då fick jag en pilsner. Underbart sätt att försörja sig på, tänkte jag. Så sen började jag sjunga på Kaos och runt omkring, alltså de klubbar, visklubbar som fanns i Stockholm. Och då träffade man det här gänget som då höll på med avgudarna Cornelis och Fred. Och... Jag ska be att få sjunga en visa. Balladen om den beväpnade tiggaren. Alltså alla de där var ju polare. Solen står i lejonet och himlen är blå. Nej, men det var ju alltid kalas. För det första så uppträdde man ju på krogen. Numera kan man ju sjunga visor på en scen. Men då var det ju restaurang, du var på krogen, vispubbar och sånt där. Och det ska ju vara en, ge en bärs, va? Ta två, ja, bra låt där. Och det var väl mycket det som... Och sen efter när man hade gjort det här föreställningen så satte sig man ju, så tog man tre öl till. När jag gick på scenskolan så kunde jag gå ifrån ett kalas klockan 5 på morgon, gå ner till Dramaten och duscha och sen börja danslektion klockan 8. Och det gick! Men man var ju ung och stark som det heter. Och sen så träffade jag väl på min fru. Som då ställde ett ultimatum. Alltså antingen ska du brinna för den saken också, får du vara väldig att brinna för mig. Och då tog jag väl mitt förnuft i fånga. Men det var fantastiska år. Det var ju inte någon renlevnadspropaganda precis.
saknar du så ska jag låta för jag sa upp mig själv sa han det. Ja, det var väldigt viktigt då. 104 program ja. Jag har gjort en CD med Evert. Ja. Evert Schwieser. Jag ska göra en till trots recensenterna. Jag har en rancho i Guatemala. Om fröken Larsson vill flytta dit. Där har jag kaffe, miljoner bönor. Men ingen kvinna tillräckligt vit. Jag träffade Evert första gången när du gjorde Mikael Räv. Jag gick ju på scenskolan då. Så då hörde jag en röst som jag känner igen överallt. Jag ska träffa min gosse. Jag stod i växeln och skulle in. Och då kunde hon inte visa upp Evert till din loge. Och då störtade herr Harrison fram och sa, jag står så gärna till tjänst. Det var första jag träffade honom, sen sågs vi lite då och då. Jag omgicks Evert och du någonting då, sådär, när ni var, det var ung. Ja, Evert. Ja, för om man förstår, så, om man ska ta allting på ett allvar, så befann han sig ju aldrig hemma. Nej, inte så mycket, det är nog sant, men... Men det är klart, när jag var liten så var man ute på Sjösala en del och ja. Satt och jobbade där. Men hemmet var en arbetsplats. Astrid skulpterade ateljén och Evert hade sitt rum där han satt och skrev. Och då fick man inte störa. På morgonen så skulle hon skulptera och då fick man inte gå in i ateljén. Och så på kvällarna och på natten satt Evert och skrev och då fick man inte gå in i hans rum. Så det var liksom viss sorts disciplin på det sättet. Alla hade sitt bås och satt och jobbade med sitt. Du har ju också en pappa som jobbar på sånt sätt så att han inte kan sitta och vyssa dig i söms varje kväll precis heller. Nej, det var lite likartad situation där. Ja, pappa, det var ju lite... Han försvann ju också på kvällar och sånt där och på dagar repeterade och sånt, så det var inte mycket det. En gång så kom jag och pappa klagade på att tänka att de aldrig använder oss. Vi är ju ändå far och son och vi jobbar på Dramaten bägge två. Ska vi de aldrig få några... Sen rasade roller som far och son över oss plötsligt. Ja. På teatern gjorde vi ju ett flertal pjäser och tv är väl mest kända som vi gjorde tillsammans. Hedebyborna. Ja, just det. Ja. Just det. Tycker jag vi kan titta lite på det. Ja, det var ju väldigt bra. Fan vad jag längtar efter fred på jorden så att jag kan få öppna den här bensinmacken någon gång. Istället för att hålla på och pula med en massa små affärer. Mina föräldrar skildes när jag var 5 år. Detta var alltså 1953. Min pappa såg jag inte mycket under den tiden. Vi skrev brev till varandra. Det gjorde vi, men jag träffade honom inte mycket. Jag träffade honom, tror jag, på 10 år så såg jag nog pappa... 4 gånger. Men annars så var det inte så mycket. Jag var med på en turné när jag var 7. Som man var ute med. Skalarevyn. Jag var förfärlig, fick jag höra sen. Jag satt i orkesterdik, det var 7 år och kunde alla nummer. Och berättade högt alla roliga grejer innan de sa dem på scen. Va? För jag visste att de började skratta då. Det var väl det som teatern är med kanske. Får vara i mitten. Det spörs om det blir så bra för oss affärsmän när kriget är slut. Jag ska fan vara fri företagare i Hedeby. Jävla bonhåla. Visst saknade jag min far. Det är ju löjligt att säga att man inte gjorde det. Det är 10 år vi aldrig kan ta igen, va? Men vi har ju ganska skoj när vi möts. Så därför har vi aldrig haft tid att bli osams. Aldrig ett hårt ord åt varandra. Va? Det går inte. Vi har inte tid med sånt trams. Vi måste hålla ihop. Det var märkvärdigt vad Nicodemus tar sig tog. Håll truten, sillstrypare! Och gör som jag säger. Förresten så är jag inte Nicodemus mer. Jag heter Johansson. Herr Johansson. Vad sa du, Maud? Jag undrar vad de gör i den andra bilen. Vad de pratar om. Ja. Om oss. Ja, vad tror du? De pratar om den andra bilen. Börje sitter omgiven av 2 vackra damer där. Men vet du vad jag tror att de säger? Asch, de pratar om sig själva. Det gör alltid skådespelare. De pratar väl om oss naturligtvis.
Vilken andra bil? Är det vi flera? Finns det något annat att tala om med oss två? Undrar om Börje står ut med det. Tror du Börje klarar det? Nej. Titta, här ligger sundet. Vem kan segla förutan vind? Vem kan ro utan oro? Vem kan skiljas från vännens sin? Jag kan segla förutan vind, jag kan ro utan åror, men ej skiljas från vännen min utan att fälla tårar. Ja, för att då göra en parafras på ett mycket känt TV-program. Ja. Så det är 2 poäng till det blå laget. och jag hörde faktiskt vad det var för låt. Men det var jag tänkte på när ni började sjunga så här svagt och fint, va? Vad sjöng de när Titanic gick under? närmare Gud till dig berättas det. Vilket är en lögn. Jag har också hört. Jag vet inte vem som kan ha berättat att det var en lögn. Ja, det var ju några som överlevde. Men det led... den här med nej då, det led lite för sig. Fan. Så rakt in i vinden här, va? Ta nu ett spö och sänk er ner på min nivå. Så får vi se om vi får någon fisk. I Roslagens famn, på den blommande ö, där vågorna klucka mot strand, där vassarna vagga och nyslaget hö, det doftar emot mig. Där sitter jag ut i bersön på en bänk och tittar på tärnås som störtar mot fjärden i glitter och stänk på jakt efter födan du nås. De ringde mig från TV och sa, du som har bott i Göteborg, kan du prata göteborgska? Det kunde jag ju inte. Om du frågade en göteborgare så kunde jag prata göteborgska. Men jag är inte dummare när jag sa ja. Och klockan är 09.00. Pip! Silvers första entré. Det är sådär som man drömmer om att få göra. Va? Det är jag som är Per Silver. Renate Dahlén, välkommen. Sänk. Jag lämnar in min Rolex på rengöring. Va? Så fick jag ta en sån här istället. Då. Man kan inte lita på någonting längre. Japansk krafs. Han bara vräker sig in i det kontoret och säger, ja, nu är jag här. Då ska jag gå rakt på sak. Jag vill köpa hela rasket. Förlåt? Hela Transbaltic, 700 miljoner. Och Silver var ju en glad skit. Fast han var ju stentuff i affärer. Vilket jag inte är. Är det någon som vet vad klockan är? Ja, titta så ut. Jag står bredvid Mona Malm. Ja. Och det är livsfarligt med sina kronor. Jag har fastnat gång på gång i månad. Titta med min fina rock. Ja. Jag har nyinköpt dagen. Det var väl en liten skiten än. Den här ska gå tillbaka igen till sitt element. Hej då, torsken. Tråkigt när man inte får fisk. Sen Bertil, stackaren, titta. Han står och drar och drar. Det blir ingenting. Det här är brist på fantasi att tillbringa så lång tid. Besvikelsen, titta, besvikelsen och bitterheten liksom svämmar ju över figuren. Det enda som vuxit är ju Maud. Peters lilla Torsten hade han ju med sig. Jag såg den i väskan när vi kom ombord. Han lär sig tidigt att fäcka. Du vet den där programledarrollen. Ja, då så. Då var det dags att dra in allesammans här. Tack, Peter. Ja, för nu ska vi gå nämligen åka hem och tillreda tarsken. Min lilla fick växa till sig och lovar att vara här nästa år. Lite större. Mot slottet! Jag tror honom inte. Det säger du till alla pojkar. Nej, men... Oh, titta där han ser ut då. Vad skönt att ni är. Jag befinner mig som ni ser i köket. Ja. Jag håller på och arbetar här som en slav. Men nu måste jag ju säga det att jag är ju inte ensam
i köket. Nej, trots allt så måste jag ju erkänna stjärnorna på slottet. Jag ska väl få hämta in stjärnan ifrån köket. Ulf Wagner. Som, hallå, hallå. Som inte bara är min vän, han är väl en bra köksmästare. Han har en stjärna i Guide Michelin, har de tagit tillbaka det till, tror jag. Absolut. Ja. Det är Ulf som lagar maten och jag står bredvid och säger så här ska du göra ungefär. Mm. Mm. Jag tänkte ett tag om ni ville följa med i köket. Mm. Men sen ser jag hur stiliga ni är. Ja, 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 ja. Och då säger jag som den här människan som ville sjunga allsång. Please don't. Var kvar här så ordnar jag resten. Damerna däremot, det finns en örtagård. Mm. Om ni går dit och tittar och tycker att örtagården är vacker så plocka lite sallad eller ingredienser och sånt. Mm. Om ni vill. Mm. Jag går in och verkar. Mm. Ja. Okej. Okay. Då går vi. Ja. Nu kommer jag. Jag ber om ursäkt för den här långa. Ska vi se om vi hittar dit. Ja. Här ligger det. Oj, fint det. Peter? Ja, ge mig order. Massor att göra. Oj. Ja, jag... Du behöver ett glas. Ja, i och för sig så gör du väl ingenting. Mat är en stor del av mitt liv. Ja, vi ser det, tänker då alla ni som tittar. Men ni ser i alla fall nästan 15 kilo mindre, Harrison, än vad det var när vi gjorde sista, så ska det låta. Och mer ska det väl bli. Men det, jag tycker fortfarande alldeles för mycket om mat för att säga att jag inte kommer fortsätta med. Alltså, fanatiker i alla läger. Förenade. Och försvinner mitt åsikt. Men för det, jag menar, fuska lite måste man göra. Ja, det är lite socker, lite smör. Ja. Ibland mycket smör. Och då får man väl ta ett knäckebröd bara sen. Ja, tagelkortan. Ja, tagelkortan kan ha nog så intressant. Jag känner människor i min bekantskapskrets som äter för att de måste. Man måste ju överleva. Och jag tycker väldigt synd om dem som inte tycker att, som inte får den här upplevelsen av mat och dryck. Och att sitta vid bordet. Där man ska lära sig mycket av italienare och de som... Alltså en normal lunch ska ta 3 timmar. Och gärna lite slagsmål vid bordet inom familjen. Och man bråkar och kysser varandra igen. Och allt sådär. Ja, men vi börjar med de här allra vanligaste osten då. Mm. Vanlig vit getost och mesost. Mm. Som man kokar då utav basslen som man får kvar sedan man har tagit upp den här osten. Jaha, ja, nu har vi nummer 4 här. Jan Andersson som lagar rådjursstick med puré på kålrabbi och bacon. Varsågod. Och sen tar man ut av det bägge. Ja, då tar man en liten mumsbit. Nu säger jag bara över till en kollega till mig, nämligen Peter Harrison. Jag är nästan sån här karikatyren när man ser en liten kalv. Så ser man lite gullig den ser ut idag. Jepp, vilken... Vad kan man göra med den entrecotten? Nej, men man tänker mat. Jag tycker om att göra nya maträtter. Jag försöker tänka, det kommer automatiskt. Så det är så då att jag var ensam med smoking på fredag? Det var ju ett elände. Men vi vet inte om Peter har smoking också, vet vi inte. Jag vet inte, men jag har ju riktat in mig på att du ska vara den som... Jag köpte kläder för 12 000 kronor. Åh, herregud. Ja. Och så kom jag utan så kommer resor, du, utan smoking. Och, arbetar... Arbetar... Byxor. Ja, visst. Jag tänkte att jag ställa mig in lite bara naturligt. Ja. Det är inte så lätt du. Du är bra på kryddor, är du inte lite så här? Jag har faktiskt mina egna kryddor också. Hälsoperson. Ska vi se vad vi har? Persilja! Jag går aldrig ut nu med efter föreställningen. Nej. Nej, allting har sin tid. Allting har sin tid. Det är klart. Så en annan sak, man är ungkar ute och måste... Ja. Vara ute och nosa på allting liksom så... Vi har några vänner på Dramaten nu, grabbar i min ålder, som har blivit... De har skilt sig. Alltså, de är ute farliga. Ska ut och putsa pälsen. Ja, det går sådär lagom bra, jag märker. Jag är väldigt imponerad med hans matlagningsskills. Ja, visst. Han är så duktig på det. Har du läst någon av hans kokböcker? Nej. Och jag vet inte ens... Jag måste fråga honom, tror jag. Om man har skrivit fler, men det kanske är lite oförskämt med att man inte vet, men Torsk vill jag ha för jag vill ut och fiska. Och jag vill också ha torsk på ett annorlunda sätt. Det är nämligen tillbaka igen till
som det var förr. Det är en nerkokt underbar vittvinsås till en torsk som är, har gått i ugnen utan några som helst krusiduller. Torsk. Du är lite konservativ där. Ja, jag är väldigt konservativ för att jag har ätit under de senaste årtiondet mycket, mycket goda rätter med torsk. Men det ska alltid kokas ner. En rödvinssås ska det göras. Och gärna med lite balsamico i. Och så lite stekt fläsk till. Och så lite socker. Och lite sånt där så den blir lite sötsur. Sådär. Och det är ju för sig väldigt skojigt på kinesrestaurangen. Men... Sötsur i sås. Nummer 11. Ja. Nu ska vi ta nummer 11. En klassisk torsk med vittvinssås. Titta här, en fångst. Okej, så nu tar vi det här till köket och ser vad de gör med det. Vad kul. Jag tror inte Peter vill ha det till fisken. Nej, det tror inte jag heller. Torskarna mod. Ah, en doft av råg. Här kommer vi. Har ni hittat något? Ja, det fanns mycket där. Gud, det här är ju ingenting som passar till den här maten. Det här... Jo då, det där är en utmaning. Nu ska vi se vad det blir. Titta, det här är så vackert. Går du ut och äter, Mikaela? Inte så ofta, vi äter mest hemma. Det beror ju på att vi har barn, va? Just det. Och då ska man ha barnvakt sånt där. Och för övrigt nu är Mikaela ju väldigt bra på mat. Ibland så händer det väl att hon blir så bunden, du vet, genom skola och sköta och mat och alla saker som man ska göra så där. Så det händer någon gång ibland att jag är barnvakt och så får hon gå ut med några väninnor så hon inte liksom helt det är väl bra. Bara blir bunden mycket i hemsysslor. Men det händer inte så ofta heller, men alla såna här baljväxter, bönor och sånt. Lite smör, lite vatten, salt, så lyfter smaken på dem. Finns det någon varmt vatten någonstans? Ställ den bara jättesnabbt på spisen och låt den... Det är alltså en... egentligen en korsning mellan vanlig ärta och sockerböna. Och du fnittrar åt? Jag fnittrar åt en idé jag fick. Och det är att kanske be damerna dra sig sakta ligga tillbaka. Ja, och lämna herrarna här i köket. Ja, alltså framförallt en herre. Jag säger inga namn. Nej. Inte mig de bryr sig om nu längre. Och då blir jag svartsjuk. Är det inte så att vägen till kvinnans hjärta går igenom? Jo då. Tackar. Tack för titeln. Tack för ingredienserna. Ja då, för all del. Så Peter. Kan du förhöra honom på matematik? Matematik kommer jag inte närheten av. Grundskolans... Lite franska, lite latin sådär. Ja. Men även där går han ju om mig snart. Men den latin jag kunde, den har jag glömt. Jag kan en rad. Sicilia est insula. Ja, Sicilia är det. Agricola terra mara. Ja, precis. Vissa spritt fragmentariska. Från tyskan, kom ihåg. Mein Name ist Frau Hesse. Ja. Undrar vem de här var. Hon ansågs nog väldigt vacker. Han tecknar bra, han skriver bra, han läser massa böcker, och han spelar piano och han spelar tennis. Han har många intressen. Allt det där. Är det begåvning efter mamma mestadels? Det måste vara det. Eller också har du hoppat generationen. Delande på det. Ja, det hoppar nog igen. Det kan knappast vara jag, har du på att säga. Men hon dansar ju han också. Från Evert över till barnmålet. Ja, hoppar det är någon annan. Någon på 1700-talet. Ja, visst. Hoppat ner i honom. Ja. Men du vet sen, Bertil, man lär inte för skolan för livet. Om jag hade fattat det. Ja, man fattat det, ja. Han verkar att man har fattat det. Ja, det är strålande. Hallå. Hej. Hallå. Vi följer där era örter. Följer de i god jord, om jag säger så. Så där. Vi blev utslängda i köket faktiskt. Jag ska försöka göra det här så att... Så skär du det. Det är ju mycket kalorier idag. Ja. Gåsleven där var... Någon klargul fettrand där. Jag tycker de är lite för stora egentligen. Men om du ger dem till gästerna och dem till dig själv, vad tror du om den?
Det är ju därför jag har gjort det. Du förstår allt. Tre kvar. Bra. Sen hann vi inte fråga om hur många kokböcker han hade skrivit. Eller om det bara är en där. För vi... Han körde ut oss där. Ja, han tyckte inte han fick tillräckligt uppmärksamhet. Tob och jag fick ut fri tillgång till köket. Så det verkar väl lite... Ja. Mans, det verkar lite mansdomen i köket. Mm. Så att det inte så ofta man blir utslängd från ett kök, eller hur? Vi tyckte det. Ofta så blir man ju tillsagd att gå in i köket och laga mat. Ja. Eller så, ja. Vad blir det till middag? Ja, just det. Det blir ingen middag idag. Nej. Vad tror du om de här då? Den lilla hummerbakelsen. Mm. Vi har ju fått en liten preview här. Vi såg ju att vi ska få äta gåslever. Mm. Gillar du gåslever, Sven Bertil? Det är bara, det ser så tråkigt ut när de föder dem där och tvingar ner födan i trattar för de ska få så stor lever. Men det finns jag trodde att det där var en myt. Nej, det är ingen myt utan de sätter fast dem och så trycker de ner föda i en tratt som liksom spräcker lever här på något sätt. De blir ju, jag vet inte om hur plågsamt det kan vara. Men det också, det var en, kanske inte så trevligt. Gässen har väl ingen talan i det läget, tänker jag. Nej. Ska vi gå in och protestera under middagen? Ja. Padda är Peter Harrison i ett nötskal. Skrikig och gapig och härlig och gråter och allt. Det finns bara, det är svart och vitt. Och mycket intresserad av sig själv. Paddan gav mig väldigt mycket mer. Det är jag övertygad om. För plötsligt så såg de ju att den här... Jag menar, jag tror inte ens så ska det låta. Det blivit av om inte herr Padda hade sjungit sina kampsånger. God afton. Hjärtligt välkomna till Så ska det låta. Mamma. Tack ska du ha. Snygga, va? Jag fick dem i julklapp av mamma. Jag måste ju visa att jag har dem. Jag var ju känd innan, men jag blev ju löjligt känd efter Så ska det låta. Jag skulle vilja påstå att folkkär, jag vågar ta det ordet i min mun faktiskt. Yes! Så ska det låta! Den framgång som det var och den tittarsiffror fick jag lära mig att det betyder väldigt mycket. Och jag menar, så att jag blev ju också fast vid det där, va? Vi hade väl i genomsnitt under 100 program 2,5 miljoner. Det finns ju, det är ju liksom sådär, det är osannolikt, va? Roberts röda lag har 5 och Anders Röbelåda har 6 poäng! Yeah! Yeah! Ett tag så tänkte jag måste bli skådespelare igen om jag kan få göra det. Jag fick inte jobba på tv med något annat, va? För att jag var så förknippad med Så ska det låta, på gott och ont. Och nu, mamma, är det dags för en kopp te och en smörgås. Så ringer jag imorgon. Hej då! Man förvandlas till något annat. Jag är skådespelare, försökte jag skrika. Men ingen sa, nej, det går inte att använda dig, förstår du. För folk ser bara, så ska det låta. Sen är det ju så här med Peter att han har ju varit en populär person. Det är så här det ska se ut. Så att man... Jag har ju läst mycket om Peter. Ja visst, man tror att man känner Peter. Ja, och det är klart att vi inte gör. Nej, det gör vi inte. Nej. Men hur... Han bjuder ju verkligen på sig själv. Men ofta när man gör det så stort så kan det ju vara en också en typ... Kom inte närmare än så. Ja, eller? Jo, men... Sven Bertil Taube till exempel. Han kan sitta här. Han har gått ner 18 kilo. Ja. Han började röka, ja. Ja, berätta Mona. Vad säger hans fru? Jag vet inte, jag skvallar här. Jo, men berätta nu. Han hade slutat i 3 veckor och sen tog han en cigarett idag. Det var ju synd. Tokigt av honom. Modellen var så här. Jo, jag tänkte att Dramaten så här sitter. Eftersom jag en gång i världen också var anställd på Dramaten kan jag sitta lite här på. Med dem. Och sen Maud som en frisk fläkt ifrån Amerikat. Så. Sen kan man ju alltid fråga sig så här, hur mycket vill man lära känna en person?
jag tycker att som skådespelare måste man ju få ha den integriteten eller biten kvar. Därför att om alla människor ska veta allt om en, då är man ju inte spännande längre. Och scenen har du ingenting att ha, inga hemligheter kvar, nej. Så där ja, här sitter jag alltså. Nu har jag redan knäckt Sven-Bertil alltså, genom att komma med min nya kavaj. Och så, han har inte en enda klubbläsare med sig. Och sen som dolkstöten körde in och säger, jag har faktiskt en ny smoking med mig. Och då blev han knäckt och sa, jag har ingen smoking för min fru Mikaela, så du behöver ingen smoking. Jag har alltså vunnit första ronden. Du har bytt din klocka, den var så fina när jag kom ner och fick jag se börja bläsa på sig, var så fint. Så jag tar på mig aftonklockan som jag råkade ha med mig i min portfölj. Man ser lite tjusig ut i alla fall. Ska vi fråga Peter här ikväll? Någonstans ganska tidigt under middagen. Det jag funderar på, nämligen... Är det en belastning att vara en mycket berömd programledare ifrån tv? När du går in i en tung, seriös roll, ligger de här programledarrollen, ligger de här oerhört välkända för svenska folket som ett raster mellan en tung, seriös roll och den publik på Stadsteatern eller Dramaten. Var det. Men det har inte hänt så många gånger att jag har fått gjort det, men det har hänt. Mm. Hur får jag fråga två? Jag måste säga, hur känns det då? Eller, hur tycker är det? De gånger jag har gjort det i Fedra och Gogols Nattherberg och sånt där som jag har varit med, har inte jag tyckt det. Och det får man ju tacka publiken för. Va? Jo. Att de har den klarheten att kunna ta det emellan. Ja, ja. Jag är i alla fall skådespelare och det är det som hela tiden har varit. Det är väl en anledning till att jag sa nej till Så ska jag låta. Att jag inte ville fortsätta. Nu räcker det. Ja, för jag känner att nu räcker det. För plötsligt blev jag bara Så ska det låta, Peter. Och det är jag inte, va? Men än så länge tycker jag teatern, jag tycker det är så vansinnigt roligt att spela teater. Så jag måste få komma tillbaka dit igen. Och det var en av anledningarna. Ja, ja. Man vet ju också när vi står på scenen hur osäker man i grunden är. Alltså, ja, är jag sedd? Ja. Är jag omtyckt? Är jag bra? Alltså hela den här. Ja, det självförtroende är det som sirap som kan rinna av. Man är också ett offer för sig själv, för sin egen... Framförallt, tror jag. Men om inte den finns... Sin egen oförmåga, alltså... Ja. Mm. Om inte denna självkritik finns, då tror jag det är farligt. Absolut. Absolut. Tror jag att, Men Peter, det är så roligt, det är så sött det här. Du säger godnatt till mamma och mamma. Jag sätter det. Ja, jag gillar det, men idén bara... Ska jag avslöja sanningen? Ja. Så var ju idén att fan flög in mig när vi gjorde första programmet. Mm. Vad får man inte göra på tv? Man får inte titta i kameran. Och man får inte hälsa till någon. Och då tänkte jag göra som Jimmy Durante alltid gjorde. Good night, Mr. Mrs. Så kom jag ihåg hon hette. Jag tror han hette Winterbottom. Som han sa i sina radioprogram. Whatever you are. Mm. Och det var så avslutade alla program. Mm. Så jag började. God natt och lilla mamma blev det då i så fall. Va? Ja. Nu går du och tar dig en kopp te. Det slog mig. Man får inte säga något om sprit. Det blev ganska bra det där. Så efter första programmet märkte man att publiken reagerade på det. Så skulle vi göra andra programmet. Samma dag, det var en timme mellan. Så ringde jag upp morsan och så sa jag så här. Du, jag sa något jävla dumt där. Jag sa att god natt lilla mamma, så jag tar en kopp te. Ja, det fortsätter ju med det. Det tyckte väl inte hon var så farligt. För hon hade, ingen av oss hade en aning om det skulle bli av detta. Att det skulle bli så stort. Men... Det roliga var nästa omgång då jag istället för mamma sa te. Jag dricker inte te. Okej, då kör vi som det är. Ta en whisky, sa jag. Eller ett glas rödvin. Och då blev det ju ett ramaskri i tidningarna. Peter Harrison gör reklam för att dricka alkohol. Tyckte jag, då blev jag riktigt uppiggad. Innan vi går vidare så ska jag bara gå ut och kontrollera en ostbricka. Jag säger, I'll be back. Han sa visst det är Winston Churchill. Kommer, det är engelska. Jag känner igen. Ja, jag trodde det. Ja, jag känner igen det.
Här kommer jag. Ha. Var det okej med fisken? Mm. Det var okej med fisken. Vad bra. Det var fullständigt underbart. Mm, härligt. Så som var ljuvlig. Mm. Men hörni, vad ska vi fråga? Ja, nu ska vi fråga. Ja, men vi var ju inne på det här med, vad tycker ni? Med kändisskap, det är ju något som berör oss allihop. Han kan ju inte bli mer känd, Peter kan inte bli mer känd nu, om kändisskapet är den som... Nej, och säkert han tjänar en massa pengar. Nej, jag tror inte det. Jag tror att jag känner att han fortfarande vill bli... Det finns mycket kvar i honom. Han vill gärna gå förbi det här med att vara programledare. För hans kärlek är ju egentligen skådespeleri. Han vill tillbaka. Han vill tillbaka, det känner jag. Det känns att han inte riktigt har... Han är inte färdiggjort med det än. Han är inte klar med det. Nej. Kan man fråga hur mycket jättepengar han har tjänat på programledare? Är det bra betalt med honom? Kan man fråga så? Det är det säkert inte. Han har gått ner 18 kilo vikt och det är ingen del på det där. Jag tror han är på väg upp idag. Det är vi alla. Alkoholen då? Kan man beröra? Nej, det tycker jag är... Jag bara slänger ur mig nu. Tycker inte jag. Bra, jag går upp. Gör så. Ja. Vi kommer upp med det där. Det hoppas jag. Jag ber om ursäkt. Titta vad jag fick med mig. Du är ju en kändis. Du är ju en kändis, så känns som man kan vara. Nej, jag är skådespelare, försöker jag hysteriskt säga. Jag var så jättenöjd att vara lite kändis. Det var jättekul. Mm. Mm. Alltså kom detta Så ska det låta, vilket jag inte säger något. Det är inte deras fel. Det var jätteroligt att vara med där. Men då blir man inte ens kändis. Då blir man en slags allmän egendom. Mm. Om folk tycker om mig, det bryr jag mig inte om. Det är det tvärtom. Jag bryr mig hemskt mycket om det. Jag tycker om det. Det är underbart när folk kommer fram och säger vad kul det var, vad roligt det var. Och vi sitter varje lördag och allt sånt där, va? Eller varje fredag. Mm. Men i och med det så tror också de här kvällstidningarna och de andra tabloiderna att de kan göra vad som helst med en. Jag menar, det har vi väl alla. Vi fått... jag har blivit dödförklarad 2 gånger på Aftonbladets löpsedlar. Där det står alltså, en gång så stod det då Peter Harrison förde i ilfart. Detta minns du exakt? Ja, det gör jag. Ordagrant. Ja, det gör jag framförallt eftersom min mamma blev sjuk av det. Nej. Hon kommer ut en morgon och ska köpa mjölk eller vad som helst. Och ser de här löpsedlarna som nu kommer ut på morgnarna. Det är ju inte kvällstidningar längre. Nej, ja. Och ser Peter Harrison förde till sjukhus i ilfart. Det värsta jag varit med om. Det som drabbade mig allra hårdast. Det var för ett tag sedan, då det stod på Aftonbladets löpsedel Peter Harrison för fet för att få vara med i tv. Mm. Och det hände precis när jag hade börjat banta dessutom. Så det var ju skitkul. Man liksom tänkte, nu gör jag fan i allting och bara äter revolution resten av livet. Det blir alltså upphetsat, så jag blir svettig. Har du blivit rik på det här programmet? Stormrik. Ja. Mm. Mm. Mina älskade vänner. Då ska jag inte liksom. Jag ska bara be för att säga så här. Jag tycker att detta, eftersom det är fortfarande min kväll. Det här är bland det roligaste jag har haft. Jag är så stolt över att få sitta och se er. Det är fullständigt underbart. Det är lite som man drömde om när man var barn. Jag får träffa alla kändisar. Nej. Vi hyfsar glasen och sen går vi ner till poolen. Tackar. Tack så mycket. Tack för maten. Innan vi lämnar denna illustra fest, vi behöver inte lämna den, så skulle jag vilja ge var och en liten present. Something to remember me by, som vi säger. Jag har nämligen skrivit en bok om London.
Den heter Peters London. Varsågod, Börje. Tack, Peter. Varsågod. Tack så mycket. Jag hoppar dig. Aha. Du bor i London. Ja, det gör jag. Du hittar. Det står inget om Chelsea. Nej. Tack. Istället ska du... Jag tycker det här är Great tjusigt, Sven Bertil. Great Peter Street. Sven Bertil, det här ska du få av mig. Jag skulle vilja säga, lyssna och lär. Det är Peter här som sjunger i Evert Taub. Oh. Jag vet inte om det kan vara någon... Det om det kan vara till någon glädje. Jag är väldigt nyfiken. Det finns inget slutgiltigt sätt. Det är underbart. Stjärnor små på himlen blå, de vinkar till varann. Som stjärnor små på himlen blå. Jag ber för tacka för mig. Jag vill bara säga, för min afton. Det är jag som gör så här. Och imorgon har jag förstått. Mona, det är du. Mm. Och då skulle jag vilja säga så här innan ni går och lägger er. Att ni kan väl tänka på att inte sitta uppe för länge. Är det gott? Nej, det är hjälp. Hörrni? Ja, Mona. Ja. I alla fall ja. Ja, Mona. Ja, men jag med risk. Ja, Mona. Med risk för mitt liv så tackar jag. Ja. Hej så länge. Jag gillar inte det där leendet du har nu när du går där. Ja, det var en strålande dag. Så att jag hoppas att jag kan slå honom i några hästlängder. Vi får se. Det blir lite tävling. Det ska det ju inte vara. Det är ju en oerhörd lycka att få vara i centrum. Jag kunde ju inte fråga hur mycket pengar hade du per program. Förstår du? Fast jag skulle gärna vilja det. Det ska bli spännande att se vad som händer. Men jag är jätteglad över den här dagen. Kort sagt, jag skulle vilja att det var lite... Det kanske kommer. Lite. Tycker jag. I nästa avsnitt av Stjärnorna på slottet. Jag heter Mona Malm. Jag är er nya reseledare för den här gruppen. Som består av 4 Dramatenstjärnor och en Hollywoodstjärna. Mycket stjärna förväntat mig av Mona Malm. Men inte den. Det här är underbart. Har inte du varit i Playboy? Åh, den ser läskig ut. Ja, men den är så farlig som den. Varför lägger du av på teater när du vet att svensk teater behöver varm kvinna, stort hjärta? Fan, kan du sluta då? Om jag sätter mig som publik nu och säger och tittar på ett program där några skådespelare, artister ut och åker båt och fiskar torsk. Så kommer en torsk, en stor och en liten torsk. Det är sol och det är trevligt och vetegott. Ja, men det kan ju Apollo göra en sån reklamfilm om.